fan är jag någonstans? Jag tror det kommer att ordna sig. Det kommer att ordna sig. Du har ingen aning om vart han tar vägen nu? Nej, det kanske... Nej, det kan inte. Han har dig, han har Elias. Det kan ju faktiskt ha hänt någonting. Ni var ihop ett tag, va? Ja. Man får inte gå in i andras hus här mitt på natten. Kristian, man får inte det. Om du behöver prata så kan du komma till mig. Så kan jag vara som en pappa.